Men hej och välkommen till kanalen igen. Ser ni vad soligt och gött det ute? Vet ni vad vi ska göra idag? Vi ska låsa in oss i garage i mörker. Ja, men tjena, tjena. Välkommen till garage får jag väl säga. För nu har jag tagit min hit också. Det var ju väldigt soligt och gött ute. Men här står jag lite halvmörker i skrubben ute här. För idag så ska vi testa någonting. Från Vivor. Det är alltså en ultraljudstvätt. Vi vänder på kameran. Ultrasonic cleaner. Men vad är speciellt med den här kontra alla andra då? Jo, det är storleken fan. Jag vet att många har gjort test på de här. Oftast är det 10 litrarna. De finns ju alltid från drygt 1 liter upp till 30 liter. Och jag tycker att 10 liter är för litet när man håller på skruvar. Och den här, den är på 22. Det tänker jag är en lagom storlek. Och den ska vi testa nu. Så häng på. Nu muttrar vi upp den och letar fram någonting som vi kan doppa i grytan så att säga. Häng på! Ja, men som ni såg, jag var ju blixtsnabb, eller hur? Nej, det är så här va, att det är inte så mycket att plocka ihop egentligen, därav att jag gjorde en timelapse, jag förklarar det istället. Det du får med, det är alltså ett lock, som ni såg, inplastat och fint var det. Riktigt bra, tycker jag, alltså kvalitetskänslan. Det är, jag skulle säga att det är inget skit, vilket man kan tro, kanske för pengarna. Alltså själva skålen känns rejäl och allting. Sen har jag avtappning på den här. Så. Sen är det så här, du måste ju inte använda korgen egentligen. Du kan ju fylla upp den och köra glasbehållare med olika medel eller vad du nu vill ha i. Det finns ju specialmedel för just ultraljudstvätta, men i princip kan du ju använda vilket medel som helst. Tänk bara på att inte använda några brandfarliga vätskor bara. Du kan ju använda vanlig alkalisk avfettning, vilket vi ska göra idag. Det finns ju som sagt även speciella medel just för ultraljudstvätta som jag nämnde. Och ja, du kan köra diskmedel i princip. Jag vet folk som använder maskindiskmedel, vilket är väldigt, ja, det är frätande och det biter ju ganska bra. Så jag kan förstå varför folk väljer att använda det. Det är billigt dessutom. Om vi nu ska titta på själva produkten här då. Det är bra storlek på den. Det är väl det första jag kan säga rakt av. Och som sagt, kvalitetskänslan känns bra. Det du får med, det är ju, alltså det sitter ju en avtappningsventil här. Den känns bra. En halv tum. Den här delen, plastpipen, den här är ju under all kritik. Så här skulle man egentligen ha satt en annan rörkoppling på. Men han gör väl säkert det han ska ett tag, men han kommer säkert bli spröd med tiden. Så här skulle man egentligen bara sätta en helt vanlig vattenslang mer eller mindre, till en riktig mässingkoppling. Och så får du med lite gängtejp också. Men ja, nu, det är inte så mycket mer att säga egentligen. Vi ska gå och hämta lite varmvatten, blanda lite alkalisk avfettning tänkte jag köra. Vi ska använda oss av Biltemas alkaliska. Den tycker jag faktiskt är riktigt bra för pengen, måste jag säga. Den kommer jag blanda typ, ja, 5% ungefär skulle jag säga. Och han rymmer 22 liter, men vi kommer ju inte toppa behållaren så att säga. Sådär då. Då har jag blandat en hink här med alkalisk avfettning och vatten. Det är ungefär 19 liter i den där. 18-19. Så att vi ska fylla upp den till så mycket det behövs helt enkelt. Till den där. Jag ska muttra så här den där också. Det är ju så här att det är ingen stor varmare den där. Men den är betydligt större i alla fall. Fast i och för sig är dubbla storleken på den än vad det är på 10 liter. Det står här. På 22 litran så ska han vara på 600 watt heating power. Sen hur mycket man ska, och så, ja, du kan ställa från 0 till 80 grader också Celsius då. Hur mycket man ska lita på spesen, det vet jag inte. Därav att jag tar het vatten inifrån, det känns mycket vettigare. Du kommer ju få upp, vad heter det, temperaturen på burken betydligt fortare. Så att vi börjar med att tippa i det här. Och så får vi se hur lång tid det tar innan vi är uppe på 50 grader. Vi kanske nästan är uppe på det redan. Jag vet faktiskt inte. Men då hinner vi muttra så här den där. Så, det är lite svårt att hälla över en nästan 20 liter stor hink. Det gick bra. Hittills. Oh, det höll på att gå åt skogen.
Vi lägger på locket så länge i alla fall. Ja, men så där, då startar vi upp den. Det är en knapp på vänstersidan, baksidan, där kabeln går in. Du ser, han är ju redan uppe på... nej, här kan man ju ställa tempen då alltså. Ja, jag ställer den på 50, han är på 42 nu, så det borde inte ta allt för lång tid, kan jag tycka. Så. Alltså, det räcker med att du ställer temperaturen på de här två, minus, ja, och plus då. Nu har jag ställt den på 50 där och så on off. Då ser man ju att lampan lyser, nu börjar han värma. Så vi får se hur lång tid det här tar. Sen ställer vi ju tiden här och så trycker man igång den där på samma sätt. Plus, minus och så on off. Men väldigt smidig att ha att göra med, skulle jag säga, displayen. Han är ganska självklar. Nu väntar vi på att han kommer upp till 50 grader. Så mutter vi så här för gasen så länge. Ja, men sådär, då är vi uppe på 50 grader. Och hur lång tid tog det då ifrån 42, va? Här för mig. Strax över 40 var det i alla fall. Det tog bra precis, nu ska vi se. 20 minuter. Så att det är absolut ingen raket. Så jag rekommenderar alla dagar i veckan att du använder varmvatten från början. Hur som helst, som ni såg så har jag muttrat, så är den här gamla förgasaren någorlunda. Mer än så här kommer jag inte göra. Det här är ingen förgasare jag ska behålla. Det här är en gammal skrotförgasare jag hade från Suzuki. De videorna kan ni kolla på om ni vill. Det är väl ett par år sedan jag gjorde dem nu. Ett och ett halvt kanske. När vi bytte motor och grejer. Hur som helst, som ni ser så har jag inte gjort renan överhuvudtaget för att det ska ge lite mer rättvist. Eller egentligen kanske orättvist, jag vet inte. Hur som helst så, vi ska i alla fall testa och köra det här nu. Och har du någonting du är rädd om, alltså i aluminiumväg eller annan metall, så tänk på att inte köra för hög temperatur på grund av att det kan missfärga metallen helt enkelt. Och lika tänk på att inte köra för starka medel. Ja, men sådär, då får vi se om jag har haft i för mycket igen eller inte. Förmodligen så har jag väl haft det, så vi får släppa ut lite. Kom igen. Nej då. Ah, det var så nära. Jo då, nu är ni. Nästan. Så, och så on. Ja, men sådär. Han pep till precis, så nu har han stått en halvtimme. Och han låter ju ganska illa när han går, så är det. Så att, som jag sa tidigare, så vill man ju inte stå upp i han. Men nu ska vi se om det har hänt någonting här. Och så ska vi se. Nu måste jag gå och skölja de här grejerna. Ja, du, det här ser ju ut och... Ja, det ser riktigt bra ut, måste jag säga. Jag går och sköljer av det här, så ska vi titta på det tillsammans sen. Ja, sådär då. Då har jag varit och sköljt av och så här ser han ut nu. Jag har ju, som ni ser, så här skit om händerna. Han löser ju av, eller ja, det släpper lite grann nu efteråt. För att jag inte gjorde renan riktigt innan, helt enkelt. Hade jag gjort en mekanisk, alltså rengöring, före, så hade han ju garanterat blivit betydligt snyggare. Men satan, vilket resultat det var. Kolla här bara. Det här reglaget, alltså lilla leden. Till gasbjälle, så att säga. Det här ser ju nästan ut som nyskick, förutom att det har ärja som ni ser lite grann alltså. Men det går inte att göra någonting åt. Men alltså eloxeringen, allt från där släppte ju. Så att han ser ju riktigt, riktigt, riktigt fin ut. Samma sak här. Riktigt fin. Det som jag tycker var så bra är ju storleken, som sagt, på han. Här skulle du ju kunna få i betydligt mer än bara den här förgasaren till exempel, i bredd. Som jag sa, så finns det ju allt ifrån, jag tror det var 1,3 liter eller någonting, upp till 30 liter. Jag tror det fanns en säkert 8 olika modeller, men jag tycker att 22 liter sen passar mig ypperligt. Och den här, den kan du ju använda till allting. Alltså det är ju, de gör ju reklam för att man kan använda den till allt ifrån glasögon till smycken och så vidare. Smycken kan jag verkligen tänka mig att den är effektiv till. Då kan man ju köpa en lite mindre, såklart. Men just förgasare så är han ju klockren till, skulle jag säga. Och
mycket annat också såklart. Alla mekaniska delar egentligen. Alla motordelar du kan tänka dig är han ju bra till. Som ni ser så är han ju... Du ser, han färger ju av sig grymt. Den här skulle jag egentligen ha tvättat av riktigt före. Men det är ju en otrolig skillnad på han. All beläggning är ju borta. Han har ju verkligen allt har löst upp sig. Skulle jag tvätta av den här riktigt med vatten och en typ en liten pensel, då skulle han bli väldigt ren. Så att jag är väldigt imponerad hur mycket han tog i alla skrymslen och vrår bara på en halvtimme. Skulle jag köra den här lite hetare kanske till och med och köra en halvtimme till så skulle han vara jättefin. Ja, hur som helst, det här tycker jag var ett lyckat resultat. Nu ska vi göra ett annat litet experiment här tänkte jag. Som jag såg på en annan kanal. Vi sänker i korgen igen. Och så sen ska vi lägga i en helt vanlig aluminiumfoliebit. Och titta vad som händer med den under en halvtimme i kuvösen här, eller vad säga. Kanske ska lägga någonting på den. Vi gör det, vi tar den här förgasadelen. Så. Det är bara alkalisk avfettning så att det är inte på värsta vis. Men... Och få på fingrarna menar jag, eftersom jag stoppar ner dem. Det är klart man inte ska göra det. Nu var det bara 50 grader så det klarar man ju. Men 80 så är det inte så kul. Då bränner man sig skapligt. Så gör inte så som jag gjorde. Hur som helst, vi startar upp den här med folie i en halvtimme. Nu kör vi. Ja, men då har det gått en halvtimme igen. Nu ska vi titta på folien, hur den ser ut. Och vad tror vi då? 55 grader står han på nu, ändå ligger och pendlar mellan 50-55 ungefär. Här ska bli intressant. Oj, jäklar vad det rann kondensvatten. Kolla. Det är bara flis. Vi lyfter upp hela korgen så får vi se. Kolla här. Det här är allt som är kvar av folie. På en halvtimme i ultraljudsvetten. Det här är så jäkla coolt faktiskt. Att det blir som papper. Det är bara skit. Det löses upp av ultraljudsvågorna. Är inte det här främst? Det syns ju att det biter ju verkligen. Det fungerar ju verkligen. Det är ju inte något hittepå eller någonting. Och det här är ju inte avfettningen i sig. Utan det är ju verkligen... ultraljudsvågorna som gör det, alltså vibrationerna. Det blir så tunt så att det går knappt att få upp det ur korgen. Jag tänker vi ska ta och titta på vattnet hur det här ser ut. Kolla här. Kolsvart. Ja men sådär, då ska vi ta och släppa på ventilen här och se om man håller någorlunda tätt. Hittills han tät i alla fall. Kolla, vattnet. Jäklar vad grisigt det är. Det syns nog inte så mycket för skummen, men... Ja, hittills är han tät, så att... Kan inte klaga på det. Ja men sådär, nu kan vi se här. Tyvärr så är alla partiklarna följt med ut i filtret här i stort sett. Här syns ju fortfarande att det är väldigt mycket sånt här. Alltså det är tjockt. Det är väl mycket från folien också som har luckrats upp såklart. Men det är ju alltså beläggning ifrån förgasaren också. Men riktigt effektivt. Och som jag sa, se till att töm ur det där i ett kärl och lämna till återvinningen. Ja, hur som helst, skulle jag rekommendera en ultraljudstvätt då? Ja, det skulle jag absolut göra till dig som håller på skruvar. Vi säger som, den här för mig, 22 litran, är ju perfekt storlek skulle jag säga. Varför då tänker ni? Jo, för att den här får jag faktiskt ner. Vi säger, skulle jag vilja göra in ett insug, skulle jag vilja göra in ett par förgasare. Så skulle det där gå ner i den där. Utan problem. Och det är bara fantasin som sätter gränserna. Och du kan ju använda... massa olika medel såklart. Du måste inte använda alkalis från Biltema som jag använder just i det här fallet, utan det är ju som jag sa, det finns speciella medel till alla möjliga olika material, så att
Det där är ju bara googla och se vad du får, vad du, vilka material som tål vad, så att säga. Annars får man väl testa sig fram på något litet. Och som jag sa, det finns ju flera olika storlekar på den här. Du kanske vill tvätta din navelpiercing, då kanske du köper en 1 liters. Eller så vill, om du vill tvätta guldtackorna, kanske du köper en 30 liters. Men som jag sa, en 22 liters funkar absolut perfekt för mig. Håller du på med lite större bilar kanske, då kanske du vill ha en 30 liter. Hur som helst så är det riktigt bra pris på dem, och det ligger en länk i beskrivningen och en rabattkod. Så att se till att nyttja det, och vill du inte köpa en ultraljudstvätt, då kan du ju nyttja rabattkoden i alla fall på Vivors hemsida. Så att det är ju dumt att gå miste om någon krona där ifall du har tänkt handla något annat, och de har ju ta med fasen allt. Ja, det var väl egentligen allt. Jag hoppas ni gillar testet, och glöm inte att prenumerera på kanalen. Så syns vi i nästa video. Och du, jag finns även på Instagram och TikTok under samma namn, Poppes Garage. Och ja, nu har jag ringat in allt. Vi hörs nästa video. Hej.